kan ju ta dem i den ordningen som, ja, som de lottades fram i de respektive grupperna. Och då hamnar vi i Tyskland till att börja med, som är rankade femma i Europa. Kom på 11:e plats i EM förra året och 14:e i VM nu senast. De var inte med i OS. Det är hårt att komma med i OS som europeiskt lag, kan vi konstatera. Så att även om man är ett bra lag som Tyskland, så är det svårt att komma med i OS. Men bra, bra utdelning både i EM och VM senast för Tyskland. Ja, och Tyskland har ju varit ett topplag i Europa. De har ju fått, ja, tanka eller börjat om till viss del och börjat liksom bygga igen. Har ju inte nått de riktigt höga höjderna, det vill säga att man spelar om medalj. Utan de är ju det här snäppet över Sverige, ett riktigt bra lag. Kanske ungefär lika bra som Tjeckien. Så att på en riktigt bra dag så kan ju Sverige matcha mot de här. Vi kom ju före dem i EM. Men då vet vi också att vi kom åtta tack vare att vi slog Bulgarien i den här magiska 3-2-matchen så, som gjorde att vi kom åtta och de kom elva. Så att Tyskland är ju ett riktigt bra volleybollag. Men inte det där supertyskland som ibland har varit och nicka uppåt medaljer och så. Så att jag tror faktiskt att Sverige, kan vi fortsätta vår utveckling och kan göra en riktigt bra match mot Tyskland, så kan vi nog både ta ett och två set en bra dag. Så ja, Tyskland är ett bra lag. Kommer ha hemma publiken med sig naturligtvis, men också kanske lite hemmapress. Det såg vi inte minst på Rumänien när vi spelade grupp mot dem sist. De hade ju jättesvårt att prestera. Så de är naturligtvis ett sämre lag än vad Tyskland är, men det kan vara lite både och, det där med hemmapublik. Ja, det är inte helt simpelt det där. Det är mycket psykologi som ligger i att spela inför en exalterad hemmapublik. Det såg vi inte minst på Polens herrar också i VM när de förlorade en tight match i de sista omgångarna. Kan Sverige lära sig att stå emot ett sånt publiktryck? Jag tror ju faktiskt att nu hoppas jag och tror faktiskt att Sverige kan få med sig lite fans också. Det är ju inte så långt ner till Düsseldorf, även om det inte är som åker över till Estland. Men jag tror vi kan få lite svensk publik som kanske kan göra lite skillnad och skapa en annan känsla än det här EM:et vi hade sist, där det var liksom svårt att ta sig dit och det var fortfarande hängde kvar lite en hel del pandemidelar och sådär. Så att nu har vi läge att visa vad vi går för, svenska fansen också var där nere och stötta. För det tror jag betyder mycket att ha kanske lite släkt i närheten och att liksom det finns en stöttning och att man inte är i någon bubbla så. Så att jag tror att det kommer nog bara vara kul med mer folk på läktaren och tryck. Några av våra spelare är ju vana det från sina klubblag. Så de som spelar i de större ligorna är ju vana med tryck på läktaren. Så att jag tror att det kommer nog bara vara positivt, även om det är fler tyska fans än svenska fans på läktaren när vi möter Tyskland. Det är några svenska spelare som spelar i den tyska ligan också, som ju är som väl är ganska bra att vara lite van vid de miljöerna och de arenorna och publik och sportkulturen i Tyskland också. Ja, vi har ju, jag tror att det är Kirsten van Leusen som spelar i, för vissa är andra ligan i Tyskland, men de leder ju, hennes lag leder ju faktiskt andra ligan. Det är ju bara några mil ifrån norr om Düsseldorf, så att och flera svenskarna är ju Tyskland idag, så att de kommer ju vara kända och kanske också känna några av spelarna. Nu spelar väl inte alla tyska landslagsspelarna, spelar inte i Tyskland allihopa, men det är ändå skönt att ha varit i en miljö och veta hur det funkar. Mm, och Tyskland får naturligtvis även stå som lite favoriter till gruppsegern i vår grupp i kamp med ett annat lag som vi kommer till senare.